en sån fin kille. Duktig i skolan var han och populär. Ja. Det var liksom innan då. Ja. Såklart. Som pappa så känner man ju sig helt ställd. Man... Han kunde ju ha blivit precis vad han hade velat. Och så ställer han till det så här för sig. Man blir ju så förtvivlad. Man blir ju... Ja. Ursäkta. Sonny. Jo, man tyckte han hade en skön style. Faktiskt. Man såg upp till honom. Ja, det här var innan alltså. Han var ju min bästa kompis liksom. Jag kom precis ihåg när det började gå snett. Jag lovar, jag svär, helt sol. Du är inte klok, Sonny, cigaretter! Ska du röka nu? Jag har snott av morsan. Du är inte klok. Ja. Jävligt gott, vad gott. Åh, jättegott. Är det starkt eller hur? Ja. Ronny. Ronny, hur är det? Nej, jag tog ju halsblås direkt. Inte konstigt att man spydde. Nej, jag är inte sur på honom idag. Vi var ju bara 12 år. Han hade säkert ingen aning om hur farligt det var liksom. Sonny, hur mår du idag, va? Ska du ha lite godis? Vad ska du ha? Låt kolla vissa pipaklubba. Den vi tar. Klubba. Ja, den är bra. Mentolcigaretter. Vad du sa? Mentolcigaretter. Cigaretter, det går inte, Sonny. Nej, hur gammal du är? 19. Du är inte 19, Sonny. Jag ser på dig. Nej, nej, du är inte 19. Nej, det går inte. Mamma ska ha cigaretterna. Ja, den gången idag bara, va? Inte sen du kommer hela tiden, okej? Okay? Okej, okay, du får den. Det blir 57 kronor, tack. Tack du har, Sonny. Ja, du ger cigaretter till din mamma, va? Okej. Okay. Hej då, hälsa henne, va? Hej då, Sonny. Hej då. Tjena. Tjena. Du, kolla vad jag fixat. Ja. Nej, det är bra för mig, tack. Ja. Är det tönt eller? Nej. Lite. Inte tönt är det. Nej. Ja. Du fan, jag borde bli beroende nu. Jag kommer ihåg när man gick till ungdomsgården så... Ja, han var alltid den tuffa killen. Faktiskt den tuffaste. When I'm alone in my room, sometimes I stare at the wall and in the back of my mind I hear my conscience call. I need love. Love. Är det någon som har gasha då? Sig alltså. Ja, Sig. Jag visste inte att du röker. Jag röker. Jag brukar varmröka med sig lite för ofta. Det är så här jobbigt, tycker jag.
kan få nytt kick om du vill. Gå över. Jäklar, nu har jag en nyckel kick. Jäklar. Skönt, eller? Så jävla skönt. Jag vet. Jävla skönt. Mm-hmm. Diskar du din säng? Nej. Jo, det gör det. Nej, det är bara läppstift. Ni polar, eller? Nej. Jävla fult kärlek så bra. Det var flera år som hade. Fan, snygg. Nej, men spel! Stå inte som en glasspinne där! Kom igen nu, Sonny! Nej, men du står ju i skuggan, för fan! Spela bollen här. Han är fri! Ja, mera kropp där. Ja, det är bra, det är bra. Nej, men rör på benen, för fan! Nej, men vad fan! Vad fan håller du på med? Håller på att fejka? Jag har inte gjort det. Nej, du snackar skit! Nu får du jävla dig med att välja. Antingen fortsätter du med de där cigaretterna eller så slutar du i det här laget. Nu är det bara på detta viset. Det är ingen lekskola detta, vet du. Men det har ni... Han pratar inte skit! Nu väljer du dina cigaretter eller så är du med i det här laget och spelar fotboll. Håller på att knuffa hela tiden. Vad ska jag göra när jag inte går fram? Men vad fan håller du på med? Vadå? Vad håller du på med? Gå ut härifrån. Gå ut härifrån! Gå ut härifrån, säger jag! Jag går ner och andra kör idioterna. Kom igen nu! Ja, någonstans måste man ju sätta stopp. Det går ju inte att låta allting flyta iväg. Men han var en otrolig begåvning. Otrolig begåvning, verkligen. Han var alltså, fantastiska överstegsfinter. Sidedrimliga som var ljuvliga. Han var en otrolig brist. Verkligen en otrolig brist. Han var synd på en sån talang. Come on, Emma. Vad ska det här betyda? En cigg är där. Jaha, så du har börjat röka nu? Nej, har inte. Vad tror du pappa kommer säga om det här? Det är Ronnys. Ronnys? Jaha, men då går jag och ringer hans mamma nu. Nej. Vad fan håller du på med? Vadå? Du har sagt till morsan att jag röker. Hon kommer inte få månadspeng på ett år. Jag har inte gjort någonting. Fan vad taskigt. Det är bara en kvar. Jävla fimpstinker. Du är helt sjuk i huvudet. Jag är inte kompis med dig längre. Nej, nu med facit i hand kanske man skulle ha handlat annorlunda. Efter det här blev det bara ännu värre. Jag tror inte jag såg sån på nästan 4 år. Och då var det riktigt illa alltså. Det senaste jag hörde var att han sålde fulsig till små barn. Alltså att han tog tobak från gamla fimpar och rullade nya cigaretter av det. Och sen sålde till små barn för att då finansiera sin egen rökning. Men jag vet inte. Looking through the eye of the sun, and another life has just begun. For those who really want to get burned, well, here's a looking at you. I'm gazing through a hole in the sky. Vilken äcklig gubbe. I'm learning how to raise a child who's always gonna be by your side, whatever you may do. Det är inte bara någon som är det.
köpa en liten set som jag har gjort. Nej, tack. Det är billigt. Det är billigt. Nej, vi röker inte. Nej. 2 kronor. Nej, tack. Stick härifrån, tjejer. Spring iväg. Det här är inte bra. Sonny. Sonny. Hjälp mig. Självklart. Följ med här. Vill du inte sluta röka? Jo, klart jag vill det, Ronny. Mitt liv är bara den här enda dimma. Det går inte en dag utan att jag tänker på det. Du, jag håller på med ett hiphop-projekt. Vi sitter. Jag har det i blodet, eller hur, Ronny? Ja. Men om du lägger av, om du slutar röka, skulle du kunna hänga med. Fan, det är skitkul. Nu börjar rappa igen. Skiten nu. Hur är det så nu? Du, vad är du mest sugen på nu? Sig. Nej. Mat. Jag vill ha en stor portion mat. Jag känner lukten. Det luktar så gott. Vad härligt det är, Ronny. Tack, Ronny. Åh, det luktar svett! Nej, det är som att ha mist en son och fått en ny son tillbaka. Ja, även när det är som värst så får man inte tappa hoppet. Men vi får inte glömma Ronnys del i det hela. Förbaskat fin kille. Vi är så himla glada. Ja, det är vi. När jag började röka då tyckte jag att jag var så himla tuff. Men alltså nu när jag ser kidsen på skolan när de röker så... Det går bort. De två främsta faktorerna till att han lever idag, det är nog jag och musiken. Ja, men käkar man en kebab vill man gärna känna hur den smakar liksom, och det gör jag nu. Det är schysst.